Hej och välkomna till odlingsdagboken. Idag ska ni få följa med på en rundvandring runt hela våran trädgård. Vi kommer visa vad som är bäst i trädgården just nu och vad vi skördar och äter just nu. Jag tänkte att vi börjar med rundvandringen. Men häng gärna med till slutet av filmen så ska ni få vårt bästa tips av vad vi skördar just nu. Här är vi på framsidan av våran trädgård. Här har vi en stenlagd gång som leder fram till våran entré, ett malusträd. Det vill säga ett dekorationsäppelträd som blommar helt fantastiskt på våren. En rabatt som ligger i lite halvskugga och våran entré som leder vidare ner i trädgården. Och här i rabatten så har vi ganska många pioner. Jag tycker den här gula pionen är så otroligt läcker med sina röda skiftningar här emot mitten. En så kallad hybridpion, så den blommar lite senare än de andra pionerna också. De är nästan på väg över i den här rabatten nu. Det här är grusgången som leder ner till våra vedfack, vidare till ateljén eller gårdshuset. Och på sidan här har vi även en skuggrabatt. Det här är en ganska ny del av trädgården som vi gjorde i ordning förra året. Tidigare var det faktiskt gräsmatta här. Och då satte vi de här klätterhortensiorna som tanken är att de ska täcka in hela den här bågen så småningom. I rabatten här vid sidan har vi en paradisbuske som också är ganska nysatt. Roseanne här är en av våra favoriter för att den blommar så otroligt villigt hela sommaren. Den sätter igång i mitten på juni och så blommar den hela vägen fram till hösten kommer och tar den. Här är den här paradisbusken. Den behöver säkert lite beskärning snart. Det har vi inte gjort än. Har du några tips på hur man ska få lite ordning på den så tar vi tacksamt emot det i kommentarerna. På vägen till entrén så sitter här lite dahlior. Och kolla, den första har ju faktiskt slagit ut här. Så himla härligt. Dahlior är en annan favorit. Och när de sätter igång med sin blomning så är det få saker som slår en blommande dahlia. Det här är framsidan på vårt hus. Även här har vi två stycken portaler där vi har rosor. De här rosorna har inte riktigt trivs här. Jag vet inte varför. Kanske är för skuggigt emellanåt. Så vi funderar på att ersätta dem. I alla våra urnor och amplar så har vi petunior i år. Det här är sorten som heter Tidal Wave. Den finns i flera olika färger. Ja, återigen framsidan på huset från en liten annan vinkel. Nävan Rosanian och så en kantnepeta. Och så våra härliga amplar med vattenmagasin. Det här gör ju dem otroligt lättskötta faktiskt. De har vi båda här vid trappan och så vid vår lilla gin och tonic-veranda som vi kallar det här ute. För att dela av de här två rummen så har vi satt en häck här. Det här är en avenbok. Hade gärna haft en vanlig bok men det är vi lite för högt i zon för. Vi odlar ju zon 4, kanske på gränsen till 5 i delar av trädgården. I rabatterna som är i trädgårdsrummet nedanför avenbokhäggen så har vi ganska många rosor. Men även pioner och lite nävor för att fylla ut. Den här portalen är intäckt med en klematis som blommar jättevackert vitt. Paul Farges heter den. Och bakom här har vi våran fruktträdgård. I fruktträdgården så finns det äppelträd, plommon, päron. Vi har försökt att sätta ett persikoträd. Och så har vi körsbär. I år blir det tyvärr inga körsbär. Det ser ut att vara jättefint på äppelträden. Men tyvärr är det dåligt på körsbärsträdet. Och rabatten här nere är ett sånt där projekt som verkligen vi har fått ta i på för att få ordning på. För det här var ett hav av kirskål förut. Men nu har vi blodnäva och vi har fått in fingerborgsblommor, foxglove digitalis. Som vi faktiskt har kastat ut lite frön till. Den härliga daggkåpan. Och så naturligtvis en hel del ogräs och annat som vi själv sått. De riktigt höga plantorna här vid sidan är ålandsrot. De tycker att bli så himla maffiga i sitt bladverk. Strax nedanför odlingsområdet har vi vårt potatisland. Och det här gjorde vi i ordning lite extra i våras och la en gräskant runt och skapade lite bäddar för att det skulle bli lite mer lättskött. Och det tycker jag verkligen har funkat. Om ni vill se hur vi gjorde så finns det en hel film om det här på vår kanal. Nu har vi tagit oss runt huset helt. Det här är vårt gårdshus eller vår ateljé. Där driver vi upp lite planter och har lite förvaring och annat. Men kolla in honungsrosen, den är helt magnifik just nu. När de slår ut på morgonen så är den så här lite aprikosskimrande faktiskt i färgen. Galet snygg. Den blommar ju ganska kort, men när den blommar så är den ju fantastisk. Vid sidan här har vi en liten stenrabatt. Där vi smugit in lite sukkulenter. Det växer en klematis och så har vi lite stockrosor här. För de trivs i det riktiga solgasset som blir här. Ja, nu har vi tagit oss runt trädgården igen. Med våra klätterhortensior, vår skuggrabatt här. Med funkior, magnolia, lite myskmadra trots att den sprider sig. Lungört, trifolata tror jag den här heter. Några rhododendron. Ska vi ta och gå ner till odlingsområdet och kika där? Om du tycker att det här är ett intressant avsnitt så kan du gärna ge den en tumme upp. Här har ni vår köksträdgård.
den består ju av pallkragar. De är uppställda i ett mönster med ganska brett mellan pallkragarna så att det är lätt att komma åt allting från alla håll och kanter och man kan ta sig runt med en skottkärra. Här på ytterkanten av området så har vi ganska mycket perenna buskar och träd. Till exempel som vinbär och rabarber, kvitten, men även en liten hallonhäck. Det som är trevligt med de här buskarna är att de skapar en liten inramning till området också. Inne på odlingsområdet så har vi både tillfälliga och permanenta strukturer. Vi har bland annat det här som vi kallar för odlingskapellet med sin tillhörande lilla bönetunnel. I år så är det just en bönetunnel, men andra år så kan det vara en gurktunnel också. Och våra lite mer tillfälliga stöd består ofta av såna här pinnar som vi helt enkelt skruvar fast i pallkragen och surrar ihop upp till. Och de är ju smidiga för att ge stöd till ärtor och annat som vill klättra. De här tillfälliga pinnarna gör ju också att vi kan ha en bra växtföljd här inne. Och vi försöker applicera en 4-årig växtföljd där vi framförallt fokuserar på att kålen inte ska odlas på samma plats åren efter varandra. Här längs med ingången till tunnelväxthuset så har vi också en spaljé där vi kan ha klättrande växter som till exempel gurkor och bönor. Alla de här spaljéerna och kanterna ger ju en rumslighet till den här ytan vilket gör att den känns ombonad och trevlig att vara i. Bönorna har ju verkligen fattat grejen här och börjat täcka in hela den här tunneln med sitt härliga bladverk. Men här borta har vi något riktigt kul. Här finns det broccoli som är färdig. Kolla så härligt maffiga de här broccoliplantorna är. Och vi skördade faktiskt den här om dagen. Det finns en till som är på gång här. De här gäller ju att skörda ganska tidigt så att man får mycket av de här sidoskotten. Här inne i vårt odlingsområde så blandar vi ju blommor och grönsaker ganska friskt. Och det tror jag att vi får ett ganska balanserat liv av insekter som rör sig här kring odlingarna. Och inte drabbas av speciellt många sjukdomar faktiskt. Allting som vi odlar här i vår köksträdgård har ju startat sitt liv inne i tunnelväxthuset. Så alla plantorna är uppdrivna antingen inifrån och till tunnelväxthuset eller från tunnelväxthuset och direkt ut till odlingen. Så tunnelväxthuset är ju den motorn som förser hela det här området med plantor från den tidiga våren fram till under sommaren. Och är ni intresserade av att se hur vi har drivit upp alla de här plantorna så har vi 3 stycken avsnitt från i våras över hur våran såkalender ser ut. Vårt tunnelväxthus är en växa 6,5, så den är 6,5 meter bred och så är den 10,5 meter lång. Det jag framförallt uppskattar med den här modellen är den härliga rymden, vilket gör att det blir ett väldigt bra klimat för växterna här inne. Just nu odlar vi ju sånt som hör sommaren till. Så här inne så är det fullt med tomat och paprika, chili, gurka, basilika, thai-basilika, mynta och aubergine naturligtvis. Och vi har börjat kunna skörda lite tomater och ett par paprikor. Men den stora skörden av de plantorna hör ju egentligen juli och augusti till. Det som vi kan skörda här just nu är alla typer av örter. Vi har supermycket persilja, gräslök, timjan, libsticka och dillen är redan avskördad. Dessutom har vi här ute salladslök och vi har några krukor med potatis som vi satte för tidig skörd. Den stora potatisskörden får vi lite senare ifrån vårt potatisland. Vi skördar också otroliga mängder sallad just nu. Eftersom vi satt ut plantor ganska tidigt så är de stora och fina och redo att skörda nu. Och det är ju en fantastisk sommarmat att äta lite sallad till en lunch. Och inne i tunnelväxthuset så har vi också vår basilika. Som just nu formligen sprutar ur sig jättestora härliga blad. Och basilika är så himla härligt och lättanvänt i köket. Jättetacksamt också att spara och kunna ta fram sen senare i vinter. Det gör vi för övrigt också med örterna som vi gör ett örtsalt utav som håller sig över hela vintern. Jag tror att det finns en film om det på vår kanal. Min absoluta toppsak att skörda just nu är faktiskt basilikan som vi sätter som enskilda plantor och sen sätter i tunnelväxthuset och så växer de och växer och växer. En sista sak som verkligen har tagit oss igenom juni månad är ju faktiskt våran kimchi. Den är ju inte skördad nu utan den skördar vi i maj i tunnelväxthuset. Men att ha en sån fantastisk snabbmat i kylen och kunna plocka fram och laga en bra maträtt snabbt har verkligen varit guld nu under juni månad. Men vi har ju otroligt mycket annat som är på gång här i köksträdgården också. Bönor, ärtor, kål, pumpa, lök, rotselleri. Och det kommer vi naturligtvis ta hand om alltihopa. Så om det är någon som kunde tänka sig att intressera dig så kan du passa på att prenumerera på vår kanal. Så kommer du få en avisering när vi gör alla våra filmer om hur vi tar hand om vår skörd. Tack för att du hängde med oss idag. Vi syns igen nästa gång. Hej då!